Men det är sanger som har inspiration i vår tvittugande tag i fraflytningen varje följning om kan säga att man säger främst. Och det är att hemma lagt som kom på sig ur tog, ja. Det var ju en människa som måtte bli med frus i hemmet. Och han äter viner, tror jag, minnest viner äter han, tror jag, faktiskt. Det var ju nekla mojne viner som äter runt om. Alla. Men det var så. After dinner, no.